allihopa, i den här videon så tänkte jag göra en unboxing av min glossbox. Det var ett tag sedan jag gjorde en sån här video. Och det är för att jag har inte fått en box på tag för att min prenumeration tog slut. Och jag har tjänat typ Glossy Dots som man kan växla in för att få gratis boxar. Men jag har glömt gjort det. Men den här månaden kommer jag ihåg det, så att nu har jag fått en box. Och ja, jag tänkte öppna den helt enkelt. Så vi kör. Att jag aldrig klarar att dra upp hela den här. Jag provar på andra sidan. Så här öppnar jag alltid mina boxar. 3 timmar senare och så har jag typ fluff över hela mig. Ah, ja. Så, och så öppnar vi den. Tada! Och just så har ni sett min cozy background. Jag frös så jag satt på den här och det blev typ varmare då. Det är konstigt, jag vet. Den ser ut som vanligt, boxen är rosa. Var lite slarvigt inslagen den här gången. Men, ja. Vi börjar med nummer 1 som kommer från Revlon Professional. Och det här är en detangling conditioner. Det är ett leave-in balsam med keratin som skyddar på utsidan och gör håret mer lätthanterligt och bla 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 bla, förhindrar att topparna bryts av. Så det här är liksom en detangling, alltså den ska göra det lättare att borsta ut tovor och sånt där. Och ja, vi får se hur den här funkar. Originalprodukten är 200 ml och kostar 149 kronor. Det här är bara 9 ml, så det här är ju väldigt lite produkt. Jag har faktiskt aldrig hört talas om Revlon Professional. Kanske lite efter, men ja, den. Nästa är från Sumita och det är ett brow set. Och det här är då det som kallades brow set. Jag tror det skulle vara typ en palett med lite olika brynskuggor. Men det var tydligen en penna som heter brow set. Det är en brynpenna som fixerar dina ögonbryn. Det är alltså ett vax som ska ge dig ett naturligt och hållbart resultat. Det är alltså ett ögonbrynsvax. Oh, it's so soft. Så den här ska man alltså ha i ögonbrynen så att de ska hålla sig på plats. Intressant, intressant. Jag fick ett typ nyhetsutskick från Glossybox att de hade börjat samarbeta med Benefit och jag blev så här asspänd. Så då har man fått en test på The Professional. Och här står att det är en Miracle Primer som minskar synligheten av porer och fina linjer. Och det ger dig en jämnare hud som bas och gör så att din makeup håller längre. Och jag vill testa den här primern jättelänge. Så det är superroligt att jag har fått en test nu. Och om jag gillar den här kommer jag definitivt att köpa den fulla storleken. Man fick 3 ml så den här är verkligen yber liten. Men ja, den här räcker ut till typ 1 eller 2 gånger. Men ja. Nästa är från Oral-B. Det ser ut att vara en tandkräm. Det är en lyxig tandkräm som tar bort ytliga missfärg. Okej, nej, jag kommer inte att läsa. Det är en tandkräm helt enkelt. 3D White Lux. Den ska göra dina tänder vitare. Och göra allt annat som en tandkräm gör. Och du ska få en glamorous shine. Det här. Alltså jag köper inte det här riktigt med tandkrämer och sånt där. Jag köper de tandkrämerna som är goda. Det ska i alla fall vara en whitening toothpaste. Alltså en tandkräm som ska göra dina tänder vitare. Vi får se om det stämmer, men ja. Sista produkten är från Karma Mayu. Karma Mayu. Det känns som det är en kartong utan någonting i. Men ja. Det är en rengöringssvamp som balanserar pH-värdena och milt exfolierar huden. Och den är fylld med vitaminer och mineraler och grejs. Så det är alltså en sponge som man ska exfoliera huden med. Ja. Det ser ut som ett sånt här räkchips. Men ja. Den här ska man väl... Är det meningen att man ska göra så här? Det var allt för den här glossboxen. Den var väl helt okej. Jag kanske inte är så intresserad av tandkräm och sånt där. Men jag är mindre intresserad av smink och sånt här. Men
Det är väl alltid roligt att testa lite tandkrämer. Och lite räkchips. Nej, men ja. Jag hoppas ni tycker om den här videon. Så hörs vi nästa. Bye! Nu ska jag ta en stillbild. Och vet ni, jag brukar lura er för att när jag tar mina stillbilder, jag gör det oftast efteråt. Efter jag spelar in i videon. Och då håller jag bara i locket så här. Men hallå!